bra. Hörrni, välkomna till Enhamra IKs friidrottsskola. Tack, tack. Vad roligt, det är jättemånga här ju. Jag heter Gustav. Hej Gura. Hej Sofia och Marcus, Anna, Petter. Hur många är det som är nya här? Kan alla räcka upp en hand? Okej, då vet ni hur vi alltid gör här på Enhamra, att de som är, har varit här tidigare, ni tar hand om de nya väldigt, väldigt väl. Eller hur? Men alla, vi kommer lära känna varandra allihopa snart, och då kommer vi ha fantastiskt kul här, tror jag, eller hur? Tror ni inte det? Ja! Vad sa ni? Ja! Ja, just det, just det. Färdiga, gå! Hörrni, kom hit, samling! Skynda, skynda, skynda! Hörrni, kolla, kolla, kolla när de springer nu. Titta nu, ser ni deras ansikten? Ser ni det? Ja. Ser ni ansikten? Kolla, kolla. Ser ni? Såg ni? Hur såg de ut? Så här, eller hur? De är helt avslappnade. De är så här, som små degklumpar som bara... Men ni har alla sett ett 100 meters lopp, eller hur? I slow motion. Då ser ni ansikten hoppar upp och ner så här. Eller hur? Ja. Men det man vet, när man ser ansikten som är så avslappnade, det är att då är kroppen också avslappnad. Musklerna är avslappnade och då springer man fortare. Så därför ska vi göra en övning nu där vi slappnar av i ansiktet, så att ansiktet får vara som deg som bara hoppar så här. Okej? Okay? Så sätt igång. Kör igång nu, kom igen. Avslappnade ansiktet. Har du förstått det nu? Ja. Alltså, det spelar ingen roll om ni bara ska igenom, det blir lite närmare. Ni får inte gå över det rödmarkerade området, okej? Okay? Ja. Bra. Någon som har några frågor? Jag. Jag, Sofia. Vad var det markerade området nu igen? Gurra. Ja. Vad får vinnarna? Vinna. Det är ingen tävling, Marcus. Ni ska bara orientera nu för att ni ska kunna prata i grupper, ta gemensamma beslut och liksom bara ha kul och springa runt i skogen. Det är ingen tävling, okej? Okay? Okej. Okay. Okej. Okay? Vet du vad jag vill med? Nej. Du. Förlorarna bjuder vinnarna på glass. Okej. Okay. Jag tar en pigelin. Sofia? Jag tror att jag tar Nogge. Men vadå? Vi har inte ens börjat. Du håller kartan upp och ner. Springer ni efter oss, eller? Nej. Det gör ni ju. Nej, säger jag. Då kommer ändå aldrig orka hela vägen. Nej. Inte än. Nogger. Pilen. Kom igen. Det var riktigt. Komma sist. Ja, för att du stukade foten, ja. Nej, för att du inte kan läsa kartan. Eller har du sett någon kontroll? Du, jag vet vart vi är, okej? Okay? Vi är här. Någonstans. På det röda? Men vi fick ju inte vara där. Din fot pajar ju. Härligt! Grymt bra jobbat, hörni. Ni är 20 sekunder efter. Ni måste ha sprungit som galningar, alltså. Bra på att följa efter i alla fall. Snorungar. Men då gör vi så här. Jag tänker inte hålla på att bestämma vem som ska bo i vilket rum och sådär. Utan ni är alla bra på att springa, så att först är ni in får ta bästa rummet. Ja, men alltså nu kom vi först. Nu får vi ta det här. Hej. Har ni inget rum, eller? Nej. Jag har, men tyvärr finns det bara en säng. Ses. Kolla rummet. Lyxigt, va?
Vad gör du? Testa min säng. Vad gör du? Lägg av. Det är mitt rum. Jag var först. Var det ju inte. Var jag ju. Bevisa det. Jag ser inte din väska någonstans, men jag ser min. Men snälla. Köker du? Vem ser du? Min. Varsågod. Ses. Över eller under? Spelar ingen roll. Häng med och bada. Nej, inte nu. Fegis. Ska du säga? Vi sitter på vår plats. Va? Ja, det är våran plats. Lika bra ni drar. Så när kan man boka en strand? Är hon på riktigt eller? Ta det lugnt, hon är alltid så här. Ja, stockholmare eller? Lantis eller? Ni får ta en annan plats, vi var först. Jag tror nog Sofia behöver svalka sig lite. Nej, rör mig inte! Sluta! Nej! Nej, sluta! Sluta! Släng mig långt! Släpp mig då! Hjälp mig! Släpp mig då! Dumma! Släpp mig då! Kan du simma? Ja, det kan jag pucka upp mig! Släpp mig! Släpp! Jag kan inte simma, jag kan inte! Släpp! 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 Ja, så gärna! Där ligger ju skuggan. Så vi tänkte bara kolla så att du var okej. Jag är okej. Alltså, vi vill ju inte att det skulle hända något sånt där. Det är lugnt. Ja, vad bra. Vi tänkte spela lite beachvolley så. Det är roligare om man är lite fler så. Vill ni vara med? Yes. Visst. Ja, bra. Kom igen då. Enhamn och löper helt konstiga. Antingen springer åt helt fel håll eller så in på toaletten. Du gör oss klara igen då. Okej. Okay. På edra platser! Du ska få sen. Nej, det är slut med det nu. Vi bestämmer slut. Slämma. Färdiga. Omstart igen. Nej, alltså det var tjejer från Teb som störde henne. Hon tog psyka. Okej, okay. Då är det så här. Man får inte snacka när man ligger i färdiga ställning. Gör ni det en gång tills det blir en diskade. Okej? Idiot.
Det här är mina klasskompisar. Eller vad man nu kan kalla dem för. Ja, inte kompisar i alla fall. De har mobbat mig sedan ettan. De har gjort mig helt bäng i huvudet varje dag. Vilka schyssta klasskompisar. Nico. Emmas kompis. Hej. Jag heter Marcus. Sofia, kul att råkas. Hörni, ta det lugnt. Kom igen, släpp fram Marcus också. Släpp fram Marcus. Hörni, kom igen. Alltså, jag ger upp alltså. Gurra, gurra! Ge aldrig upp. Nej, okej.